Men åh, så roligt att du har hittat hit. Hej och varmt välkommen. Förmodligen så ligger du nu i din säng och ska till att sova. Och vad är då bättre än att jag passar på att berätta en saga för dig? Jag heter Kia och jag tror att jag vill berätta sagan om den röda ballongen för dig. Men först så vill jag att du lägger dig bekvämt till rätta. Att du bäddar ner dig så där riktigt, riktigt skönt och ordentligt. Och du kan blunda och så ta några djupa och långsamma andetag. Andas in. Och andas ut. Låt din kropp slappna av och bli riktigt tung. Och låt alla tankar sväva iväg och låt dig nu följa med i sagan som jag ska berätta. Så, ska vi börja nu? Det var en gång en pojke som hette Neo och en flicka som hette Moa. De var syskon och de bodde i ett stort och vackert hus nära en stor och grön skog. Barnen, de gillade att vara ute i naturen och leka, att hoppa och skutta, och de tog varje tillfälle de kunde till att vara ute. De gillade även att vara ute när det regnade, för då kunde de hoppa i vattenpölar och bygga små barkbåtar som de lät segla iväg i diket. Båda barnen, de var väldigt påhittiga och hade mycket fantasi. De hade inte några svårigheter att hitta på saker att göra. En av deras favoritsysselsättningar, det var att tillsammans titta på myrorna på deras väg till den stora stacken vid kanten av skogen. Barnen kunde sitta i timmar och titta på hur de små myrorna samarbetade och arbetade för att förbättra stacken och för att hämta mat till alla myrorna som bodde där. På sommaren så älskade de att titta på hur fåglarna flög fram och tillbaka med mat till sina nykläckta fågelungar. Och de kunde sitta i långa stunder och fantisera över hur det skulle vara att kunna flyga högt där uppe i det blå, precis som fåglarna gör. Vilken frihet och vilka äventyr de skulle kunna uppleva om de hade kunnat flyga. En varm och solig dag när barnen lekte på ängen bakom huset så fick de plötsligt syn på en ballong som kom flygandes. Ballongen var röd och den hade ett långt snöre fastknutet i den. Barnen sprang efter den röda ballongen. De skrattade och hoppade högt och försökte fånga snöret. Neo lyckades till slut få tag på snöret och han kände hur han var på väg att lyfta från marken. Så han ropade till Moa att snabbt ta tag i hans hand. Moa gjorde som Neo sa och tillsammans och hängandes i snöret på den röda ballongen så drogs de upp, upp i det blå. Snart så var de högt upp i luften, flygandes över ängen, och skogen under dem blev mindre och mindre. Barnen var alldeles saliga av lycka och de skrattade högt och hade en pirrande känsla i hela kroppen och fjärilar i magen. Ballongen svävade högre och högre och längre bort.
Men barnen, de var så förundrade av upplevelsen och utsikten att de helt glömde bort att vara rädda. Den röda ballongen hade snart svävat iväg så långt bort att Neo och Moa inte längre kände igen sig. De flög över berg och över vatten, över skogar och över ängar. Många olika sorters fåglar gjorde barnen sällskap under deras flygtur. Där var svalor, måsar, örnar, blåmesar och sparvar. De flög över öknar och städer. Och de såg sjöar, savanner, djungel, pyramider, höghus, slott och små stugor i skogen. Långt där nere på marken så såg de även många olika sorters människor och djur. Där var nomader som red på kameler i öknen. Handelsmän på torgen i städerna. Det var jordbrukare på åkrarna och skogshuggare i skogarna. Det var barn som lekte och alla vinkade dem och pekade upp mot barnen och den röda ballongen. Barnen flög genom dag och natt. Allt eftersom de snabbt förflyttade sig runt jorden. Och till slut så hade de flugit så länge att de kände hur de började bli trötta. De gäspade stort då de helt plötsligt började känna igen sig. Där var ju vägen som ledde till deras stora och vackra hus. Och där nere var ängen där allt började. Ballongen sjönk sakta ner mot marken igen och barnen landade tryggt och säkert på ängen bakom huset där allting började. Det kändes som de hade varit borta en hel evighet, fast egentligen så hade det bara gått ett par timmar. Ballongen hade flygit så snabbt och så högt att de hunnit flyga ett helt varv runt jorden. Barnen tittade på varandra med ett stort leende och började gå tillbaka hemåt. Neo höll fortfarande hårt i ballongen och han knöt fast den ordentligt på trappan utanför dörren till deras hus. Ballongen, den tänkte de behålla och flyga iväg på flera äventyr och utforska världen tillsammans. Men nu var barnen trötta. De åt sin kvällsmat och då deras föräldrar frågade vad de hade gjort under dagen så svarade båda barnen bara hemlighetsfullt att de hade lekt på ängen med den röda ballongen som de hittade. Barnen var så trötta att de knappt kunde hålla sig vakna för att äta upp maten. Så de gick direkt upp och borstade tänderna och lade sig när de var klara. Tillsammans och nerbäddade i sina sängar i sitt rum som de delade så gjorde de upp planer för deras framtida äventyr flygandes runt jorden med hjälp av ballongen. De blundade och gäspade stort. De tog ett djupt och långsamt andetag. De andades in. Och de andades ut.
och när John Blund kom och strödde sitt sovpulver över dem så sov båda barnen redan djupt, lugnt och tryggt, och båda med ett leende på läpparna. De drömde om nya äventyr tillsammans och hur de flög högt och långt med den röda ballongen. I drömmarnas land så var allt möjligt. Och det var sommarlov och de hade hela sommaren framför sig att uppleva spännande saker och äventyr tillsammans med ballongen. Men nu tror jag även att det är dags för dig att sova. Kanske drömmer du också om hur du flyger iväg på äventyr med den röda ballongen. Låt dig nu svepas iväg in i drömmarnas värld. Världen där ingenting är omöjligt. Blunda och andas in och ut. Sov.